Ja, Vi ställer frågan, här, förutom den vanliga borrelian... Finns det någonting som kallas för kronisk borrelia? Man kan väl säga att Om detta tvistar de lärde. Det finns olika uppfattningar och framförallt hur man ska behandla det. Olika också uppfattningar beroende på vilket land man bor i. i. Sverige har man strikt sagt att 14 dagars antibiotikakur, sen ska man inte behandla. längre medan andra, som tror att det skulle behövas mycket, mycket längre antibiotikurer fortsätter med det, och patienterna visar olika resultat. faktiskt. Jag har bjudit in två personer. Conny Dalfors först av allt. Som ingick i insatsstyrkan som polis, var attackdykare. Ja, ni ska få se bilder hur hans jobb såg ut. Och det här är bilder från ja, den tiden innan Conny blev sjuk och fick, och Det är alltså innan 2014. Ett väldigt tufft fysiskt tufft jobb där man kräver mycket av en kropp. verkligen. Och Det här blev sen fullständigt omöjligt. Det började med en influensaliknande reaktion. Conny, välkommen hit. Tack så mycket. Så där kan du inte leva längre. Nej, och det har jag i och för sig inte gjort för många år eftersom Jag har ju lämnat den mm. branschen så att säga. Men, men jag har ju levt ett fysiskt aktivt liv. och mm. jag, jag är ju Donaldson. Och hållit mig i bra skick och form och sådär. Så men, men det här, det, det tar knäcken på. Det, och jag Vi, kan har, inte ta Var du medveten om att du någon gång fick ett fästingbett? Ja, Vi får nog börja så här, eftersom jag har den bakgrund jag har. Ja. Jag, menar, jag utbildade attackdykare på skolan, tidigt 80-tal. Vi, vi var ju nedgrävda i veckor eh, för att man hade spaning och så vidare. Mm. Jag hade ju efter sådana tillfällen hur mycket fästningar som helst på mig. Det kunde man ju inte plocka bort förrän någon vecka efter eller när man var avklarad med mm. övningen, eller mm. träningen, utbildningen och så vidare. Så i mitt, och jag är ju en, en skärgårdsmänniska. Jag har mm. levt i skärgården hela min vuxna liv när jag har bott här. i Stockholm. Och så. Men du För dig började det med en infektion, eller influensa nästan. Ja, det, ja precis. Jag, började, jag fick en massa symptom symtom. Som det är var ju, som influensasymptom? Ja, och eh, inte bara det, utan en, en mängd andra konstiga eh, symptomator. Så att det var. Kan du berätta några av ja, egentligen så förstod jag inte till att börja med att jag, att jag var sjuk på det sättet. så, utan Det var faktiskt att jag i frukost hörde någon annan som satt i motsvarande situation och berättade om sin symptombild och, och Pitchen på slutet var att och jag har haft borrelia. Och så där. Och då kände jag att det där är ju precis det jag upplever och mm. så där, så att, Kan du, Om du beskriver när du mådde som sämst, nej jag var fruktansvärt dålig och helt utslagen av det. i stort sett. Men ja, i början så var det väl egentligen... Jag, jag kunde ändå jobba och jag var inte sjukskriven. och så där, utan i början för Jag fick ju, jag gick ju till min husläkare, och, och han gjorde bedömningen eh, att, eh, att det är borrelia vi pratar för du om. Du tog ett prov, och det syntes att du hade det. Ja grejen är så här att jag har, jag har antagligen haft det tidigare, för länge, länge sen. Mm. Jag har antikroppar mot det redan mm. innan. Det har varit i andra sammanhang, testsammanhang. När jag, när jag var på insatsstyrkan så var jag utbildad eh, yrkesdykare. För Jag var chef för dykgruppen där. Man tog väldigt mycket tester på oss som prover mm. och så där Och Vid något tillfälle vet jag att man hade hade gjort ett sånt här prov. och Det var antikroppar i Sverige. Alltså. Men jag har aldrig varit sjuk. eller någonting. Så med den här läkaren, någonting. Min vanliga husläkare gjorde bedömningen. Du har redan antikroppar. Det är ingen idé att ta ett nytt prov. Jag bedömer dig kliniskt och behandlar för det här. så ser vi hur mm. du re responderar och Vad fick du för det. behandling? då? Jag fick Vanlig, enligt svensk ordination. Alltså, det var väl ett par bredspektra antibiotika. Om I 14 ihåg. dagar? Ja. Mm. Och jag blev avsevärt bättre. Mm. Eh, Ganska tydlig reaktion. Blev du av det. med dina symptom? Jag var inte helt av med. Jag hade, jag hade även som jag neurologiska symtom, Alltså Synproblem, lite med hörsel, mm. balansrubbningar och sånt. där. Men sen när, när antibiotikakuren var slut? vad hände då? Retardera. Du gick tillbaka ja, till. Det där symptomen kom tillbaka. Och Då blev du utslagen. Nej, inte helt. Jag var ju arbetsförare och sådär, mm. men jag var mådde väldigt dåligt av det här och kände jag att jag är inte frisk. Liksom. Det här mm. är inte klart. Mm. Eh, tillbaka till läkaren och som gjorde bedömningar, men vi, det var bra resultat. Vi fortsätter. Och, mm. och hur eh, länge åt du den gången då? Jag tror faktiskt att totalt sett så, så var det tre månader. Mm. Om, om man, eh, men sen så, så och då blev det också bättre. Jag, jag blev Jättemycket bättre. Jag upplevde det som att jag, jag är i stort sett helt felfri. från det här. Jag hade lite som det här med synproblem mm. och, sådana, lite grann och så. Men jag tänkte att ja, men det är är väl restsymptom då eller mm. det är något följd och jag får väl leva med det. Mm. Jag upplevde det som att det kan jag ta för nu, nu känner jag mig pigg och stark igen. Mm. Och så. Men sen så slutade du den antibiotika. Då sa läkaren att nu kan jag inte fortsätta längre. Det är ja, mot svenska bestämmelser, eller hur? Ja, han hade, vad jag förstod så han rådgjorde han med sina överläkare och de diskuterade. För det var väl, jag uppfattade det som att det var lite speciellt med, med mig. Han tyckte det var så bra respons och sådär. Men jag fick faktiskt en vända till sen. Det gick ett då gick det tid i och med att jag retarderade igen hela tiden. Mm. Och retarderade du fick tillbaka? Ja, jag fick tillbaka symptom. Symptom, matta och så, där. så fort du slutade. Ja. Mm. Och, och jag menar, han, han har ju testat mig. Inte bara på det här, utan han har ju testat mig på reumatologiska sjukdomar alla möjliga tester för att se är det något annat. Men det hamnar ju i det här. Allt annat var uteslutet, vad jag förstod. Men, men till slut så kom du till vägs ände med den ja. läkaren. Och då sökte du en läkare som vi har bjudit in här men som av olika skäl inte kan ställa upp. och han har ju nu blivit av med sin legitimation, men innan det så fick du hjälpa honom. Det är alltså Dr. Kenneth Sandström mm. vi pratar om? Ja, faktiskt. För Han har ju gått över de här gränserna och behandlat långvarigt ja. med antibiotika. Så är det riktigt. det Jag gick en, en, en period där jag kände att ja, men, det här är tillräckligt bra. Men sen så hösten senare då, efter hela den här inledande behandlingen så, så märkte jag att jag blev signifikant sämre, igen. Mm. Och, och Det var så mycket och så tufft för min kropp så att jag till slut var tvungen att sjukskriva mig. Mm. Men då hade ju jag förstått att det är ju den här problematiken. och Jag hade också börjat läsa på själv. vad, vad, vad handlar det här om och då, Jag blev nästan förskräckt när jag insåg de här lägren som verkar råda mm. i vad var, det var det idag och så vidare. Är det en del accepterar inte ens att det Nej. finns kronisk borrelia. Och andra är helt övertygade. Ja. Men när man tittar på dig nu, så ser ju du... Man kan ju inte se någonting. Nej. Och, och just nu är det faktiskt så att jag går på behandling. antibiotikabehandling. Ja, jag gör det. Jag, jag vet och förstår att det kanske inte är alena det är inte... Eh, det som kanske hjälper alla. Jag vet att det hjälper vissa. Men jag har också förstått att alla kommer inte hela vägen. Och då kan man ju börja fundera, är det pågående infektioner som vi inte har diagnostik som klarar av att mäta? Eller är det inflammationer som är följd av detta? Och är det dessutom immunförsvaret som har gått bananas på grund av allt det här? Jag upplever det som att det är alla tre för mig. Har du varit på väg utomlands i många år? Ja, jag, jag tänkte tanken då, eftersom jag var så sjuk och jag blev sjukskriven, och jag kände att det här ju fullständigt orimligt att jag inte kan få hjälp av svensk sjukvård. Men då förstod jag och av en slump fick jag kontakt med Kenneth Sandström. Och kom under hans vingar, och då hade det gått ganska lång tid, nästan ett år, där jag var helt försatt i den här situationen, och då var jag sjukskriven 100 Och det var ju som jag förstod det, restsymptom av borreliainfektion. Mm. Eh... När du läste om de här två lägren... Har du mött också det här att du känner att ingen riktigt tror på vad du säger? Eftersom jag har varit runt i sjukvården för att de ska utesluta allt annat vilket de har gjort idag, vilket mm. eh, så har jag mött på det här. Men min egen läkare som jag, tycker väldigt bra om och så jag tycker är oerhört oss. Han gör vad han kan. Och Kenneth Sandström har jag fått ett fantastiskt bemötande av och förståelse för situationen. Mm. Men de är ju bakbundna också av att inordna sig över den standard som gäller idag. Och då ska vi säga att Det är riskabelt, säger många, att fortsätta med antibiotika ja. för länge. Och Det har jag full förståelse för. och det det det. är är klart att det är det. Men om man tittar på min situation... till exempel så är Jag, jag är egentligen inmålad i ett hörn där jag får välja mellan pest och kolera. För jag mm. förstår att det verkar, jag har ju gått på långa behandlingar, men det hjälper mig så mycket. Det är skillnaden för mig att vara arbetsför och ändå kunna ha ett hyfsat normalt liv. Jag kan inte träna. för Så fort jag går igång med en fysisk aktivitet så är det ett par dygn innan jag återhämtar mig. Det, låter, Och det, lite som det låter lite som. Det låter lite som det. Jag kan säga det: om jag inte går på någon form av behandling, oavsett om det nu. För jag vet att behandling menar du är antibiotika, antibiotika i det här fallet. Och jag vet att man pratar om ja, men det är den antiinflammatoriska effekten som ju antibiotika också kan ha. Men Ja, jag responderar ju inte på annan antiinflammatorisk medicin. Det händer ingenting positivt då. Mm. Men antibiotika, det, det blir omedelbar verkan på mig. Så du, för dig är det som, som du säger att välja mellan pest och koler. Och nu äter du antibiotika, därför kan du sitta här. Är det så? Ja, precis. precis. Hur skulle, hur, om du skulle bara ge oss en bild av de gånger du sen slutar. Vad händer med dig då? Hur är du då? Ja, men jag, jag blir –Ligger helt... du bara i sängen? Nej, det gör jag inte riktigt. Jag, menar, jag, är, inte, jag är inte danad så riktigt. Jag, jag, jag försöker göra det bästa av min situation. –Han har en är. liten bild av att, vilken skillnad det är. Ja, ja, –Ja, framförallt så är det så här att mitt, mitt sociala liv hemma... Tidigare så var ju det hela min familj. Vi är ju fysiskt aktiva. Både frun och barnen tränar och är aktiva... Mm. Och, och vi är ju danade i det, och jag är uppvuxen med det. och Jag är van med det jag kan inte göra det överhuvudtaget nu, så det är ju en stor sorg. Men, men det kan jag avvara. Nu är det ju mer på nivån jag vill vara så pass frisk så jag kan vara arbetsför. Mm. Nu pratar vi ju faktiskt ekonomi. Också. Mm. Om jag inte kan arbeta så får jag ju i stort sett ingen inkomst. då mm. för, men hur får du, Går du till olika läkare? då? För nej, att få? nej, Nej. Jag, nej. Så kan man inte hålla på. Jag har min läkare. Jag har, han har mitt fulla förtroende och han är kompetent. Eh, sen har jag ju varit hos Kenneth för det här, för att jag fick uppfattningen att han är väldigt påläst på det här området. Och så. Det är den och, läkare som nu har blivit av med sin läkare? Ja, han har blivit av det. Jag, har inga, jag kan inte mm. kommentera det. Jag kan bara kommentera hur han har hjälpt mig. Han har gjort skillnaden från att jag i stort sett skulle ha varit hundraprocentigt sjukskriven. För det kan jag garantera att jag hade varit om jag inte fått den hjälp. Hur, hur, när du sitter här nu, är det så infekterat? För du har ju läst på och sett de här två olika lägen. Så att, det är, att du har varit orolig bara att sitta här och berätta om det här? Nej, det är jag inte. Jo, eller på sätt och vis har jag tänkt den tanken. Mm. För jag, menar, jag är ju inte den första som sitter i tv och förklarar hur eländigt vi har det. Mm. Och, men jag vill påstå att det, det handlar egentligen om det, det är brister i diagnostiken. Mm. Man har ju inte diagnostik som är värt namnet mm. idag. Den är inte tillförlitlig. Jag har tagit andra prover. Jag har tagit prover i Tyskland. och den, De ifrågasätter man ju att det ja, de är. Men inte du är inte heller säker själv på vad det här handlar om. De proverna, mm. även om jag har respekt för att man säger att de är inte validerar så där. men mm spott och de, helt, de är helt lite olika. Men de, de visar ju på att jag har pågående infektioner. Mm. Och det är inte bara Borelia utan det är ju mm. så kallade ko-infektioner. Andra infektioner ja. som man också kan få för fästning. Ja, vi ska ju prata mer om det här. För att det råder väldigt olika uppfattningar kring det här. Och patienter som du hamnar ju mellan stolarna väldigt ofta. Tack för att du kom hit och berättade. Och vi ska prata, jag ska prata...